Frida ska nu visa oss hur det går till när hon kopplar på frontplogen på lastbilen. Sådär. Stänger jag av bilen. Då är nästa steg att koppla på hydraulik och el till plogen. Så brukar det oftast vara bra markeringar på idalkopplingarna som kan användas i idal. Så, ska vi ha den tredje och så tar vi elkabeln och koppla på den då. Och det sista vi gör innan vi går in i bilen igen är att vrida upp kranarna. Två stycken så. Så då kan vi gå in i bilen igen och starta upp lastbilen och fjärrkontrollen. Så, bilen igång. Startar jag min fjärrkontroll. Använder min fjärrkontroll för att prova. Så. Den här bilen är utrustad med en väljarventil, vilket gör att jag kan köra mina låstappar med hjälp av fjärrkontrollen. Genom att dra ut den här spaken så använder jag mina funktioner på fjärrdosan för att låsa låstapparna på fästet. Så. Då har vi fått ut låstapparna. Kan man köra plogen upp och ner. Och upp med stödbenet då genom att lyfta det till max och sen sätta dit sprinten. I det fall att plogen är utrustad med hjul eller slitskor så måste man justera plogstålets höjd mellan stålet och vägbanan. Och det gör man enklast genom att snurra på veven som sitter på hjulstället.